Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt lever för Hanna, hon lever, hippie. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Då ska vi se, Hanna, eftersom du fyller år får du välja vad du vill ha. Vill du ha knäck eller blåbär? Knäck eller blåbär? Du vet inte, nej? Men då börjar vi med någon annan då. Då börjar jag med dina gäster istället. Nej. Ja, vi tar knäck. Oj, den var hård den. Den var mjuk. Vi tar den.